Joakim og Magnus testar. Hej, hallå. Nu ska vi testa lite grejer här och vi ska testa Loka. Oh fuck. Lemon pie. Kan man se det? Shoot it. Loka lemon pie. Upp med glasen. Vi har festat till det så att det är champagneglas. Har ni champagneglas så använd champagneglas. Just det, för det här är sån här champagne. Så mycket. Fuck så mycket. Just det, fan. Och det luktar disktrasa, citron. Det luktar citron. Mm. Det var är det socker i den här? Lemon pie. Ja. Det smakar faktiskt. Det smakar bättre än vanlig citronloka eller ja. Det är någonting så att jag ska bara se om det finns någon socker i det eller någonting. Kolsyrat vatten, vätekombinat, naturliga aromämnen. Måste skölja munnen sen. Men vad konstigt. Men vad är det för pie? Lemon pie. Det smakar faktiskt alltså lemon pie, jag tror att det är. Men tänker maräng. Den smakar maräng. Det är något Men det var det. Den här var väldigt kul. Och jag undrar faktiskt om det här skulle smaka med alkohol i. Då kanske man inte ska använda citronvodka eller någonting. För det kan bli kaka på kaka eller dryck på dryck. Så använd inte det. Utan ta någon annan... Så. Ja. Men vi så. Kan, vi, Joakim och Magnus rekommenderar Loka... Typ... Kan jag säga. Lemon pie. Ja, men det var inte så äckligt som man trodde. Nej, bättre än distrasa. Hejdå! Hejdå! Joakim och Magnus testar!